presupposition, allt som är underförstått sant, allt som läggs som grund, medvetet eller omedvetet. Gissar du har erfarenheter av att vi har med oss många sanningar i bagaget och ofta har bestämt oss på förhand. Så varför inte använda det mer medvetet? Har du tänkt på allt som är underförstått och som skapar möjligheter och begränsningar och som snabbt blir självuppfyllande? Lär att upptäcka, värdera nyttan och välja presuppositioner. Några exempel. Upptäck presuppositioner. Värdera nyttan. Välj presuppositioner. Har du tänkt på hur vi skapar verklighet med det vi tror, tänker, förväntar, generaliserar, tolkar och så vidare? Har du flera underexempel på presuppositioner? Har filmen gjort dig mer medveten?